Hejsan. Jag tänkte i denna videon binda ihop allting som jag har visat i tidigare videos med arrays och random och variabler och loopar och visa hur man kan bygga ett litet projekt runt omkring där man använder sig av alla de här bitarna för att liksom se hur man använder dem i ett sammanband. Så låt oss köra. Jag vill skapa en ny modul och den modulen lägger jag här. Detta projektet ska heta Casinot. Kör. Och så vill jag lägga till en ny Java-klass som är Casinot. Och så vill jag ha en main-funktion. Just det, man kan faktiskt bara skriva main och trycka på tab. Det går ju faktiskt snabbare. Det är många sådana små saker som man lär sig desto mer man arbetar med ett program. Okej, så jag tänkte i mitt program att man ska ha tre stycken personer eller användare som alla ska ha en viss summa pengar och sedan ska man kunna spela på ett kasino tillsammans eller enskilt och kanske vinna pengar, kanske förlora pengar. Och sen när man är nöjd så kan man lämna kasinot och så kan man då i slutändan få se hur mycket pengar som man har vunnit eller förlorat. Så jag gör några to-dos. Skapa tre stycken användare. Låt alla användare ha sina egna pengar. Användare ska ta omgångar i att gissa ett nummer. Användare skall kunna satsa sina pengar och om man vinner dubbla dem. Okej, så för att skapa tre stycken användare så väljer jag att använda mig av en array. Och användarna i det här fallet ska vara i formen av string. Och i det här fallet så vill jag bara ha tre stycken användare. Jag sätter direkt vilka användarna ska vara. Så copy-pastar jag den här raden för att det ska gå lite snabbare. Användarna ska också kunna ha pengar, så jag vill skapa en array av pengar. Och den måste ha samma storlek som string-arrayn. Och här har det blivit något fel med int. Här kommer det bli viktigt att varje användare kommer få börja med 100 kronor. Och här kommer indexet bli väldigt viktigt för att användare 0 kommer ha pengar 0 och användare 1 kommer ha pengar 1. Så att de här två arraysen är det väldigt viktigt att vi håller dem alltså i samma storlek. För annars kommer det här programmet inte riktigt att fungera. Allt eftersom man blir bättre på programmering lär man sig nya tekniker till att kunna göra saker på ett smartare sätt. Och om jag hade byggt ett kasinoprogram idag, hade inte byggt det på det här sättet.
då jag har lärt mig andra verktyg som lämpar sig mycket, mycket bättre för att bygga det som jag försöker bygga. Men för att kunna visa er med det som ni har lärt er hittills hur man kan använda det, så gör jag det på det här sättet. Sen vill jag ha en välkomstskärm. Välkomna till kasinot. Dags att börja betta. Och sen så säger vi vem som ska börja. Men nu kommer vi använda en while-loop till att börja med. Och den här while-loopen kommer vara själva kasinots game-loop, så att säga. Och för att den ska kunna fungera så ska vi måste vi ha en boolean variabel som är sant eller falskt, som vi säger boolean på kasinot är lika med true. Och så länge som denna är true så är vi på kasinot och spelar då. Så vi kommer vara, det här kommer vara en oändlig loop tills det är att någon av användarna säger att de vill sluta. Så man ska kunna sluta spela när man vill, men alla användare ska få ta sina tre runder först. Så jag vill ha en for loop här. Här finns det också en genväg för en for loop for i. Och det går ju snabbare. Så for i användare.length, så kommer vi säga att vad vill du betta? Och här ska man kunna få betta en viss summa pengar. Och då behöver vi en scanner. Så jag väljer att skapa scannern här ovanför. Och det man kommer göra, det är att man kommer säga eller hur mycket får vi skriva. Och då kommer vi säga att vi säger int bet amount är lika med scan punkt hur just det, nu kan jag inte riktigt hur var det, next int. Så då kommer vi läsa in någonting. Jag vill faktiskt skriva ut detta och se att det funkar direkt. Så jag kommer skriva system.out.print betamount. Och sen så kommer jag köra min kod bara för att se att det här fungerar. Då ser vi välkomna till kasinot. Dags att börja betta. Hur mycket vill du betta? 50. Då ser vi att 50 skrivs ut. Så det ser ut som faktiskt att det här funkar. Och sen ser vi att loopen fortsätter köra. Så nu kommer jag också skriva några kommentarer här. Och då bettar vi och sen skriver vi ut. Så nu, utskriften använder jag bara för att se det som jag gjorde och se att det faktiskt funkade. Men nu så vill vi säga, nu vill vi också ha den här random-variabeln. Så först är det hur mycket vi ska betta. Och nu ska vi ha en annan system out print som säger vilket nummer ifrån 1 till 10 gissar du på. Och då måste vi också ha en scanner. Så vi säger int nummer gissat är lika med scan.nextint. Och sedan får vi ha en if-sats här som säger om det numret som vi gissade är lika med, fast nu behöver vi random biten, random-delen. Så jag går upp hit och säger random RNG random number generator är lika med new random. Och här nere så använder jag RNG och säger om RNG.nextint 10. Om det numret man gissar på är samma nummer som det numret som randomen tar fram, då kommer vi säga
Du vann. Och då kommer vi säga att användare, fast rättare sagt pengar här då. Pengar på position. Här kommer vi använda oss av i. Och sen så kommer vi sätta i till att vara en bet amount. Nej, vi kommer säga att de pengarna som vi har är lika med de pengarna som vi har plus det som vi bettade. Lite osäker på logiken här just nu, men vi ska se. Men om detta är falskt, då har vi ju faktiskt förlorat. Då kommer vi säga att samma sak. Men vi kommer säga att du förlorade. Och här tar vi då minus istället. Så antingen så vinner man eller så förlorar man. Jag kan skriva en liten kommentar på det. Vinn logik. Förlust logik. Jag överdriver lite med de här kommentarerna, men det är bra. Kan vara bra ibland ändå för att visa en poäng. Så, då ser vi bettingdelen. Vilket nummer vi gissar på, om man vinner, om man förlorar. Nu måste vi dock titta på då, vilken användare vi börjar med. Och det är ju användare i då. Så vi kommer också vilja skriva vilken användares tur det är. Så vi vill säga här, system.out.print, användare på position i plus börjar betta. Så då kommer första användaren att börja betta och det här kommer köra. Och sen när vi kommer ner hit till else så kommer det bli nästa persons tur och nästa persons tur. Vi vill också ha en möjlighet att avsluta. Så vi kan ha en fråga i slutet här. Om någon användare väljer att avsluta så kommer kasinot att avslutas. Och här har vi då en system.out.print som säger vill du gå hem? För de andra kommer att gå hem med han som, eller hon som går hem. Och då säger vi med scanner. Och vi såg ju att scanner här uppe, nu ska jag zooma ut lite så att ni får lite mer av koden. Så vi var på användare här. Vill du gå hem? Skulle se vad min scan var. Nummer gissat och scan där. Så då måste vi ha en string svar lika med scan.nextline. Och sedan kommer vi säga om svar punkt equals och sen säger vi ja. Då kommer vi att avbryta och då kommer vi ta den här boolean här uppe som heter på kasinot. Och så kommer vi sätta den till att vara false. För då när den här loopen, eller rättare sagt när while-loopen, när de här tre användarna har spelat, då kommer while-loopen se att en av användarna satte detta på false. Då ändras while-loopen till false och då kommer den att avbrytas. Men alla spelare kommer få spela sina tre rundor. Och sen under while-loopen, här, så ska vi säga, här ska vi se spelarnas resultat. Och då behöver vi en for-loop till. Och nu gör vi den här for i. Och den här for-loopen ska då fungera på användares.length. Och sedan kommer vi använda den här print-statementen här uppe som var den. Här. Och just det, här kan vi se att vi kan använda i
Och här inne så använder vi, och då kan man ifrågasätta lite grann, hur kan det komma sig? För du har sagt, Josef, att man bara kan använda en variabels namn en gång. Alltså i är upptaget. Men den här variabeln i, den lever innanför denna for-loopen. Och bara denna for-loopen. Här inuti denna for-loopen, ni kommer ihåg det här med nästlat, där kan vi inte använda i igen. Men utanför den här for-loopen, alltså här, går det jättebra att skapa en variabel med samma namn ändå. För det här handlar om någonting i programmering som kallas för scope. Att olika saker finns på olika ställen vid vissa tidpunkter. Och därför uppstår det liksom ingen konflikt. Om det makes sense. Fråga mig på lektionen om det där var rörigt. Så ska jag förklara. Så nu så skriver vi ut användare i gick hem med och sen plus pengar på position i. Och detta gör vi för varje användare och därefter så säger vi system.out.print då var detta slut. Tack för att ni spelade. Och nu går vi upp till kommentarerna och bara ser. Jag har skapat tre användare. Jag har låtit alla användare ha egna pengar. Användaren ska kunna satsa sina pengar. Om man vinner så dubblas den. Det har jag nog faktiskt inte gjort. Jag har bara lagt till det som man bett. Men jag bryr mig inte. Jag ändrar det jag ville åstadkomma. Och användare ska ta omgångar i att gissa ett nummer. Och det har jag gjort. Okej. Enda sättet att se hur detta funkar nu är att köra det och testa mig fram och se. Jag vill bara säga en sak. Att skriva kod på det här sättet, bara att vet rakt ifrån huvudet, det är egentligen inte så himla realistiskt. Jag har skrivit många program och därför börjar jag kunna göra lite sånt. Men för er, ni behöver planera och strukturera upp det ni vill göra och sen ta varje bit i små steg. Och det är egentligen så alla program och alla spel ni spelar är uppbyggda av små steg. Små saker som man sätter ihop med små saker och så blir det stora saker. Yes, så vill jag bara poängtera det. Vi ska testa att spela nu. Då ser vi här att Josef börjar... Välkommen till kasinot, tack för att du börjar betta. Josef börjar betta, hur mycket vill du betta? Jag vill väl betta 10. Vilket nummer? Jag gissar på en 2. Och jag vann. Det är ju högst osannolikt. Men okej då. Vill du gå hem? Vill du gå hem? Jag kom till vill du gå hem? Och där fick jag inte svara. Så jag vann. Och sen fick jag vill jag gå hem? Där så skulle jag få svara, men det fick jag inte. Rename to typo in svar. Svar.equals. Är svar upptaget någonstans? Nej, det kan jag inte se. Vill du gå hem? Så jag ser ett problem här där logiken inte riktigt stämmer överens. Så jag försöker avgöra vad det här beror på. För jag borde få skriva in någonting här innan det är dags för Ehabs tur. Men Ehab, vi skippar liksom denna. Och nu får Ehab betta. Vill du gå hem? Här borde jag fått svara. Varför scan.nextline? Scan.nextint? Är det så att jag inte ska använda nextline? Jag ska testa att skriva ja här. Vill du ja? Okej. Då kraschade programmet här. För nu försökte jag skriva in ett ja på det här som är gissa nummer här. Och man kan inte förvandla tecknena J och A till ett nummer. Det är rent ologiskt. Så... det här förstår jag inte riktigt. Jag förstår inte varför if och else. Testa en gång till. För jag vill också se en annan sak. Jag vill se om jag bettar igen här 10. Och så gissar jag på 2.
så vann jag igen. Högst osannolikt. Jag testar igen. Vill du betta? Ja. Såklart, jag inte kan skriva in ett ja där. Hur mycket vill du betta? 20. 2. Du förlorade. Så jag gissade rätt nummer 2 gånger i rad. Okej, högst osannolikt, men det kan faktiskt hända. Testa en gång till. 20. 2. Så vann jag. Ja, vi fortsätter testa. 20. 5. Förlorade. Okej. 3 gånger. Okej, nu har jag sett någonting. Jag går tillbaks hit ner nu där jag undrar på varför fick jag if-svar.equals. Typo in word-svar. Typo rename to var. Nej. Okej, vi ändrar svar till answer. Det borde inte spela någon roll, men den störde sig på något sätt av det. Kötsa, köra. 22. Du förlorade, vill du gå hem? Ja, jag vill gå hem, men varför får jag inte skriva in? Vi skippar next line och vi säger dot next. Kanske är den jag ska använda istället. Här är det min kunskap i Java som fortfarande är lite rostig. Hur mycket vill du betta? 20. Vilket nummer gissar du på? 2. Vill du gå hem? Så det var next line faktiskt. Ja, jag vill gå hem. Så JA. Och nu börjar E här betta, men eftersom jag har sagt att jag vill gå hem så är det sparat. Och den här variabeln på kasinot har nu förmodligen blivit false. Så Ehab vill betta 40. Och han gissar på en tvåa. Så han förlorade. Vill han gå hem? Nej, han vill inte gå hem. Men det spelar ingen roll för jag vill gå hem så vi alla kommer gå hem. Linda börjar betta. Hur mycket vill du betta? Linda bettar 90. Och hon gissar också på nummer två. Och hon förlorade. Men Linda vill inte gå hem. Men nu gick vi hem. Och nu kan vi se här att Josef gick hem med 80. Ehab gick hem med 60. Och Linda gick hem med 10. Då var detta slut. Tack för att ni spelade. Jag ser att jag vill ha ett mellanslag här på med. Och sen vill jag gärna testa att vi ska vinna. Så jag ändrar den här int-variabeln här till en femma. Men det fina är, jag ska visa en annan sak, man kan också i programmen skapa en int-variabel som är sannolikhet. Sannolikhet. Vinst. Och vi kan sätta att sannolikheten är 4. Då kan vi också använda sannolikheten här istället för en femma. Så nu är sannolikheten större att vi vinner. Så vi sparar och testar. Jag vill betta 100. Och jag gissar på en tvåa. Och jag förlorade. Och då vill jag gå hem. Ehab börjar betta. Han vill sätta 20. Och han gissar också på en tvåa. Förlorade. Nej. Linda börjar betta. Hur mycket vill Linda betta? 100. En tvåa. Förlorade. Ja. Okej, vi testar att spela en gång till. Vi minskar sannolikheten till 2. Nu måste vi nästan vinna. Hur mycket vill du betta? 20. 2. Jag förlorade. Nej. Jag börjar betta. Hur mycket vill du betta? 50. 2. Förlorade. Ja. Linda börjar betta. Hur mycket vill du betta? 100. 2. Du förlorade. Vill du gå hem? Vi testar igen. Detta är slumpen. Slumpen kan vara väldigt, väldigt svår när man testar. Nu har jag lite otur här. Hur mycket vill du betta? 100. 2. Förlorade. Ja. 20. 2. Förlorade. Ja. Linda. 100. 2. Förlorade. Okej. Vi ökar sannolikheten till 3 just nu. För det kan hända att den skippar tvåan. Hur mycket vill du betta? 102. Förlorade. Ja. Ehab, hur mycket vill du betta? 50. 2. Ja, Ehab vann äntligen. Linda börjar betta. Hur mycket vill du betta? Linda vill betta 100 och hon gissar också på en tvåa och hon vann. Och nu så vill hon gå hem. Och där ser vi.
Jag förlorade allting. Ehab vann 150 och Linda vann med 200, så hon är vinnaren i hela alltet. Så programmet fungerar bra. Jag hade bara lite otur när jag spelade. Slumpen ville inte att jag skulle vinna, eller att någon skulle vinna. Och här ser vi ett program som använder sig av arrays, två stycken, för att hålla koll på användare och deras pengar. Vi har system out prints för att förklara för spelarna hur de spelar spelet. Vi har booleans som håller spelet eller kasinot igång, eller användarnas intresse. Och vi har en random för att kunna spela, se vad slumpen blir. Vi har en while loop för att fortsätta spela så länge vi är inne i kasinot. Och vi har for loop som går igenom varje användare och dess pengar och tillåter dem att betta genom att använda oss av scanner och ta emot det som användarna vill betta och numret som användarna gissar på. Och vi har vinnlogik och förlustlogik med if-sats och else-sats som gör det som vi har bett kasinot att göra om man lyckas gissa rätt eller om man inte lyckas gissa rätt. Och sedan har vi också beskrivande text för den som spelar spelet att när det är dags att gå hem, så om en användare går hem så går alla hem och då kommer hela kasinot, eller då kommer vi lämna kasinot. Och därefter så går vi igenom alla ämnen, alla användare med en for loop till och berättar hur mycket de gick hem med så att säga. Och sen så slutar vi. Och sedan också så hade vi den här lilla extra variablen här uppe som vi döpte till sannolikhet. Som med den här variablen så kan vi öka eller minska sannolikheten. Det här kan ju vara en variabel som kasinot vill använda sig av för att när kasinot märker att användarna vill gå hem så ökar vi sannolikheten att användarna vinner. Men så länge de är så här spelgalna, då minskar vi sannolikheten att de vinner. Så, och man kan använda sig av en variabel inuti den här som vill ha en variabel eller vill ha ett heltal. Då kan vi använda oss av en heltalsvariabel. Så, och sedan också så har vi skapat ett eget projekt och vi har testat att köra och vi har testat att skriva. Så det här var en liten längre video, men jag hoppas att ni ser hur alla bitar som vi har pratat om tidigare kommer ihop i ett sånt här projekt. Och som jag sa innan, hade jag skrivit ett eget kasino hade jag gjort på ett helt annat sätt med de verktygen som jag har lärt mig med tiden. Och som jag hoppas att ni också ska lära er med tiden så att ni kan göra ännu mer häftigare och roligare kasino. Tack så hemskt mycket för mig och ha en bra dag. Hej då!